Jag sitter jag jobbar på biologi och vi befinner oss nu ute i Kalmar Dämme som är en stor våtmark anlagd strax utanför Kalmar som tar hand om vatten bland annat från flygplatsen. Och vi är här nu som en del av ett projekt där vi ska sätta upp sensorer i den här våtmarken för att övervaka till exempel väderdata, vattendata och så vidare. Jaha Andreas, då håller du på att sätta upp en väderstation här nu då? Ja, väderstation och vindmätare som ska ha lite överblick på vädret här då på Kalmar Dämme. Så vi har flera olika stationer, bland annat då väderstation. Och mäter, förutom vind så mäter den luftfuktighet, temperatur och lite sådär. Ja, och vi har hittat en bra plats här nu också. Det är ju alldeles utmärkt plats här ute på dämmet nu då. Ja, precis. Det gäller att hitta en plats som är inte så påverkad av träd och sådär. Och här är vi ute i det fria, så det är en bra plats för en väderstation. Så vi testar ju olika typer av sensorer här nu och många av dem är ju ganska enkla. Man kanske mäter nivån på ett vattendrag till exempel. Men om man då kombinerar det med mer avancerade mätningar som till exempel vattenkemi som man kanske gör någon gång ibland, så kan man då förhoppningsvis se samband så att man vet att när vattenståndet stiger kraftigt så får vi den här effekten. Och så kan man med hjälp av den här insamlade datan som samlas in kontinuerligt få en ganska bra bild av vad som händer utan att behöva åka ut och besöka våtmarken precis hela tiden. Mm. Och vad tror vi, liksom, jag tänker nu testar vi ju många olika typer av sensorer här då, men vad är det liksom av alla de här, är det nu, vad tror du det liksom ger mest värde i det vi gör nu här i dämmet? Alltså på många sätt så är just en våtmark så är vattennivån central för att den påverkar ju så många andra processer. Ja. Så att få en bra koll på hur vattennivån ser ut i våtmarken på olika platser och hur det kopplas till väder och årstider och sådär. För att när man anlägger en våtmark så har man ju en idé om hur den ska fungera. Mm. Och den bygger på att flödet av vatten in och ut sker på ett någorlunda förutbestämbart sätt. Men då kommer ju min fråga här nu, hur har man koll på det här idag? Alltså om vi nu säger Kalmar Dämme, hur fungerar det idag? Jag tror att det lämnas lite åt sig självt och att man är besöker någon gång ibland och tittar till det. Ja. Men man har inte data, kontinuerliga data på till exempel nivåerna i alla de olika bassängerna vi har. Så att vi vet egentligen inte riktigt alla applikationer vi kan ha den här datan än, men det är mycket möjligt att det går att knyta till väldigt många andra intressanta saker som man är intresserad av också. Mm. Och vi kommer ju använda det här inom undervisning också så att studenterna kan få jobba med riktiga datasätt, med lite rejält med data och inte bara att man åker ut på en exkursion och tar två prover och åker hem, utan att man har tillgång till den här kontinuerligt insamlade datan som är mycket mer realistisk då. Mm. Jaha, nu är det en nivåsensor som ska upp här då, ja. Ja, precis. Så att från den här så mäts avståndet till vattenytan. Och sen så sänder den ju informationen till oss då. Så det är en enkel installation egentligen. Det är bara ett par skruvar så är man igång. Mm. Och sen behöver vi ju då så småningom väga in så att vi har en referensnivå på vattnet. Men det är ju enkel subtraktion då. Och addition, så att det är inget svårt att omvandla de värdena sen till faktiskt höjd över havet. Då, ja, precis. Och det får man ju, har man en tillräckligt lång tidsserie så kan man ju kanske skapa sig en bild av liksom, ja, att man har vid lägsta värde. Relativa mått får man ju från första minuten. Ja. Men om man vill omvandla det till absoluta mått så kan man göra det också ganska enkelt. Ja.